الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضى. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. All lov och pris tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda person som vilseleder från den är den som är vilseledd. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Därför behöver Allah subhanahu wa ta'ala om att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi bör frukta Allah subhanahu wa ta'ala och ha klart för oss att vi kommer att mötas honom. Vi kommer att ställas till svars framför Allah subhanahu wa ta'ala. Den dagen då Allah subhanahu wa ta'ala frågar ut var och en av oss och efter våra handlingar, vad är det vi har gjort i detta liv? I det här testet som vi genomgår dagligen, dag in, dag ut, genomgår vi en test som Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 67 i Koranen, vilket kallas för al-mulk. Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Det är Allah subhanahu wa ta'ala som har skapat döden och livet för att sätta er på prov, vem är det som kan göra bättre handlingar. Så testet består av livet består av en test här i detta liv. Allah subhanahu wa ta'ala testar oss med våra pengar, testar oss med våra barn, testar oss med våra fruar, testar oss med vårt arbete, med vårt hem, med miljön, landet som vi befinner oss i, testar oss genom krig, testar oss genom hunger, testar oss genom olika anledningar eller genom olika ursaker som Allah subhanahu wa ta'ala testar oss för att se vem är det som verkligen förtjänar det nästkommande, det paradiset hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som är tanken och det är det som är vitsen. Och Allah subhanahu wa ta'ala har meddelat oss att var och en av oss kommer att lämna detta liv. Till och med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fick information om att han skulle lämna detta liv. Och det var absolut ingen konstigt under den tiden då, och det är inte konstigt idag. Om jag frågar vem som helst, muslim eller icke-muslim, troende eller icke-troende, praktiserande eller icke-praktiserande, kommer du att dö? Så kommer de säga klart. När kommer du att göra det? Det är ingen som vet. Tiden är inte någon som känner till. Men informationen att vi är dödsdömda, att var en av oss kommer att dö, det finns ingen tveka. Det finns ingen människa som tvekar denna sanning. Det är en sanning. Därför kallas den för al-haq. Det kallas för sanningen al-haq. Varför? Vi kommer att lämna detta liv. Profeten Muhammad s.a.w. för att lära oss någonting. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala till profeten? Innaka mayyitun wa innahum lamayyitun. Du är döende, du kommer att dö och de kommer att dö. Och ni kommer att ställas till svars framför Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kommer att ställas till svars framför Allah subhanahu wa ta'ala. Så tanken, meningen är att förbereda ett svar för det nästkommande liv, för de nästkommande frågorna, för det nästkommande provet, för det stora provet som vi kommer att besvara framför Allah subhanahu wa ta'ala. Var och en av oss kommer att stå framför Allah subhanahu wa ta'ala. Utan något skydd överhuvudtaget, utan någon tolk överhuvudtaget, utan någon förmyndare, utan någon överhuvudtaget. Och Allah kommer fråga oss, har du gjort detta? Har du gjort detta? Har du gjort detta? Vad ska vi säga till Allah subhanahu wa ta'ala? De som försöker komma undan, vad är det som händer? Deras kroppslemmar, deras kroppsdelar kommer att vittna emot dem. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: "Yawma tashhadu 'alayhim aydihim wa arjuluhum." Den dag på domedagen då deras händer, deras fötter, deras hud talar ut till Allah subhanahu wa ta'ala. Talar ut och säger: "Åh, Allah straffa honom. Han använde de här händerna för att snatta. Han använde de händerna för att hålla tjejer som inte är hans halal. Han använde de här händerna för att begå synder med dem. Han använde de här fötterna för att gå, för att synda mot Allah subhanahu wa ta'ala, mot dig." Och så kommer personerna att samtala med sina kroppslemmar. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا. De säger till sina egna kroppsdelar: "Varför vittnar ni mot oss?
Vad är orsaken? Vad säger kroppsdelarna? Allah subhanahu wa ta'ala lät oss tala ut. Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte att låta någon att döljas överhuvudtaget. Allting kommer vara synligt hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kämpar i detta liv. Vi strävar i detta liv. Vi vill ha ett bättre liv i detta liv. Men vi glömmer den sanna livet. Som Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen. Ja ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wal rasul idha da'akum lima yuhyikum. Och troende, lyd Allah och lyd sändebudet då han kallar er till det som kommer att få er att leva. Leva det sanna livet, det är inte idag. Det är bara en kortvarig test som vi kommer att testas framför Allah subhanahu wa ta'ala. Det sanna livet kommer att vara hos Allah subhanahu wa ta'ala i ett paradis som är lika brett som himlarna och jorden. I ett paradis som Allah subhanahu wa ta'ala har förberett för dem som har varit rättfärdiga, för dem som har lytt honom, för dem som kan besvara frågorna som vi kommer att ställas inför Allah subhanahu wa ta'ala redan i graven. Den dagen vi lämnar livet. Den dagen vi kommer att lämna det här livet. Vad kommer hända? Var och en av oss. Eller många människor kommer säkert att säga: "O Allah, låt mig få gå tillbaka." Qala rabbi irji'un. O Allah, låt mig få gå tillbaka till mina ägodelar. Gå tillbaka till mina pengar. Gå tillbaka till mina barn att lära dem islam. Gå tillbaka till mina pengar för att betala almosa. Gå tillbaka till mina fruar för att säga till dem att ta på dig hijab. Gå tillbaka till de sakerna som jag äger för att offra dem för Allah subhanahu wa ta'ala. Gå tillbaka till de människorna som jag ansvarar för att befria dem. Men vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Kalla. Nej. Det är inte så. Innaha kalimatun huwa qailuha. Det är bara ett ord som han uttalar. Det är bara ett ord som man säger. Men även om man går tillbaka, då glömmer man. Då vill man leva detta liv. Och sträva efter detta liv. Och det heter på arabiska dunya. Dunya kommer från dani. Någonting som är lägre. Detta liv, subhanallah, har inget värde hos Allah subhanahu wa ta'ala. Den har inte ens värdet av en vinge av en miga. Allah subhanahu wa ta'ala genom sändebudet sallallahu alaihi wasallam, vad är det han säger, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Law anna hadhihi ad-dunya tusawi 'inda Allah janaha ba'udatin ma saqa minha kafir sharbata ma. Om denna värld, om detta liv hade motsvarat. Om den hade motsvarat, lägg märke till vad profeten säger. Om denna värld hade motsvarat en vinge av en mygga. Inte hela myggan, en vinge. Den är genomskinlig. En vinge som du knappt kan se någonting i den. En vinge som inte består någonting i den. På den vinge, det är inga hus. På den vinge, det är inga palatser. På den vingen, det är inga slottar. På den vinge, det är inga kvinnor, det är inga barn, det är inga pengar. En liten vinge. Som inte har något värde, säger profeten Muhammad s.a.w. Om denna dunya hade motsvarat den vingen hos Allah subhanahu wa ta'ala, så hade inte en kafir druckit en droppe vatten från den. Men den har inget värde. Så vi kommer att lämna detta liv, mina dyrbara syskon. Detta liv är kortvarigt. Vi kanske lever 50, 60, 70, 80, 90, 100 år. Och sen kommer vi att förflytta till sanningen, till en grav. Vad är det som händer egentligen? Den stunden vi dör, vem är det som tvättar oss? Den stunden vi lämnar detta liv, vem är det som skyndar på att hämta en imam för att tvätta en? Eller en person för att begrava en? Eller en annan person för att klä på svepnaden, kaffan? Det är de närmaste. Det är ditt barn som älskar dig mest som skyndar på sig och betalar pengar för människor för att bli av med dig. Det är sanningen. Wallahi, det är sanningen som sårar en. Att det är de som älskar oss mest. Det är de som skyndar sig mest för att bli av med oss efter att vi har dött. Subhanallah. De som älskar oss mest går med oss till graven. Och vad är det jag säger? Eller vad är det en person allmänt säger? Den tiden man går till graven. Den tiden man, eller liket så att säga, man bär på liket och går till graven. Om den hade varit rättfärdig. Vad är det den säger? Qaddimuni, qaddimuni. Om den är rättfärdig, den säger fram med mig, fram med mig. Och om den är icke rättfärdig, en person som inte har lytt Allah subhanahu wa ta'ala, en person som inte har bett till Allah subhanahu wa ta'ala, en person som inte har betalt almosa, en person som inte har fruktat Allah, en person som inte har lytt Allah subhanahu wa ta'ala, vad är det han säger? Och vi hör inte det. Men profeten Muhammad s.a.w. han har meddelat oss detta. Vad är det han säger? Ja wailaha, aina tazhabuna biha? Dess vä, vad är det ni ska med den? Vad ska ni med den? Vad ska man med den?
man kommer lägga ner den ner på jorden. Och vi är inte bättre än profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han har blivit begravd. Han hamnar ner på jorden. Så att Aisha radiyallahu anha, vad är det hon säger till Anas? Atabat lakum nufusukum. Kunde er väsen, kunde ni verkligen klara av att hälla jord över profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Han sa, detta är vad han beordrade oss att göra. Detta är vad han beordrade oss att göra. Aisha kunde inte förstå hur sahaba, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med dem, radiyallahu anhum ajma'in, hur kunde de hälla jord över profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hon kunde inte förstå detta. Han sa, detta är vad han lärde oss att göra. Subhanallah. Om de hällde jord över profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som är den bästa människan som någonsin har funnits på jordklotet, den bästa människan som någonsin har kallat till Allah subhanahu wa ta'ala, vad ska hända med oss? Wallahi, vi kommer lämna detta liv och vi kommer inshallah att säga qaddimuni, qaddimuni, fram med mig, fram med mig. Varför? Mötet med Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger den tiden, och det är en underbar hadis, Al-Bukhari bland annat, den tiden man går med liket med den döda personen mot graven, om den är rättfärdig, den säger fram med mig, fram med mig. Och om den är icke rättfärdig, den säger, åh, det svär, vad är det ni ska med den? Vad ska ni med den? Subhanallah. Så lägger de personen ner i graven och häller de jord över. Och kompisarna, vännerna, släkterna runt omkring, subhanallah, samlas. Och personen som ligger ner i graven, som är död, han hör deras fotsteg. Han känner igen deras fotsteg. Det här är den personen jag älskar mest. Det här är den personen som var med mig. Han känner igen fotstegen, subhanallah, när de lämnar en. Och vad är det egentligen som händer när man går mot graven? Vem är det som följer med oss? Våra pengar. Och våra pengar är inte fysiskt. Det är inte så att de packar en väska med pengar och väskan går med oss efter oss. Det är på grund av våra pengar så kommer människor som vi kanske hade haft något handel med, så kommer de till begravningsplats. Mina barn kommer att följa efter. Mina släkter kommer med. Min fru gifter sig med någon annan efteråt. Och vad är det som händer? Jag lämnas där ensam. Vad är det jag har med mig? Mina handlingar. Absolut endast mina handlingar när jag är med mig till graven. Och allt annat åker tillbaka. Och när alla har lämnat, inga människor kvar på begravningsplatsen, inga människor överhuvudtaget, vad är det som händer? Allah subhanahu wa ta'ala skickar två änglar som är långa, breda, blåa, så som han sallallahu alaihi wasallam hade beskrivit dem. De väcker upp personen och de ställer tre frågor till personen. Det här är frågor som var och en av oss känner till att vi kommer att tillfrågas i graven. Allah subhanahu wa ta'ala gav oss de här frågorna. Allah subhanahu wa ta'ala genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam meddelade oss att vi kommer att ställas till svars redan i graven med tre olika frågor. Och det är väldigt enkla. Någon av oss säger, wallahi, jag kan dem. Om jag går till min son som är 9 år hemma, eller han som är 7 år, och ställer frågan till honom, han säger, jag kan svaret, alhamdulillah, jag klarar mig. Men så enkelt är det absolut inte. Allah subhanahu wa ta'ala säger, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhira. Allah subhanahu wa ta'ala stabiliserar de som är troende, de som tror på Allah subhanahu wa ta'ala i denna värld, vid dödsögonblicket, när man dör, i graven. Det är denna värld som ulama har förklarat en äya. Den versen från Koranen, Allah subhanahu wa ta'ala säger, Allah stabiliserar, håller fast de personerna som tror på honom, som tror på Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, inte de som är munafiqin, inte de som har lämnat bönen, inte de som inte vill betala almosa, inte de som har struntat och lämnat islam bakom sig, inte de som hade sagt att islam någonting gammalt. Det är ingenting för oss här. Vi befinner oss i 2014 och vi får göra vad vi vill. Det här kan inte vi klara av. Det här med bönen, det var gamla gymnastik. De kommer inte att stabiliseras. Allah subhanahu wa ta'ala låter inte dem stabiliseras och klara sig. Men de som är troende, alladhina amanu, de som är troende, kommer änglarna och sätter upp personen. Personen sätter sig upp. De tvingar upp personen. Jag har inga val under den dagen. Absolut inget val överhuvudtaget. De sätter upp mig och de ställer tre frågor. Lägg märke till vad de här två blåa, långa, breda änglar har med sig. En hammare.
Då kommer säga mannen, jag klarar av en hammare. Men wallahi, ingen sån hammare. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger om den hammaren, den ena har med sig. Om den hammaren, om man slår ett berg med den, så den förmultras. Den omvandlas till damm. Ett berg. Man bara slår ett enda slag mot hammaren, mot berget med den hammaren. Vad händer? Hela berget omvandlas till damm. Den försvinner. Subhanallah. Första frågan är, men rabbuk? Vem är din herre? Nu kommer ni säga, wallahi, de frågorna det kan jag besvara. Men vänta tills khutba eller dersen är klar. Så kommer vi se om vi klarar verkligen av att besvara de frågorna eller inte. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att vi klarar av dem. Första frågan är, vem är din herre? Man rabbuk. Andra frågan är, men nabiyuk. Vem är din profet? Tredje frågan är, ma dinuk. Vad är din religion? MashaAllah, en i dagens läge kan jag säga, hur enkelt som helst. Min herre är Allah, min profet är Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min religion är islam, färdigt, jag har klarat mig in till paradiset. Men wallahi, så är inte fallet. Så är inte fallet, för att den första frågan, när man blir tillfrågad, det är både troende, icke-troende. Praktiserande, icke-praktiserande. Munafiqin eller icke-munafiqin. Alla människor som dör kommer att ställas den här frågan. Och då är frågan, vem är det som kan besvara den frågan framför Allah subhanahu wa ta'ala? Kan vi besvara den eller inte? Den som kan besvara den, det är verkligen som har trott på Allah. För att människorna när profeten Muhammad s.a.w. kom som ett sändebud till människorna. Vad så människorna i Mekka? De trodde på Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُونَ Allah. Om du frågar dem, vem är det som har skapat himlarna och jorden? De kommer säga Allah. Om du frågar dem, vem är det som ger levebröd? De säger Allah. مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ سَيَقُولُونَ Allah. Om du frågar dem, vem är Herren i himlarna och på jorden? De säger Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ سَيَقُولُونَ Allah. Vem är Herren även på de sju himlarna? De kommer säga Allah subhanahu wa ta'ala. Det är munafiqin, det är kuffar. Men tror ni att de skulle besvara den frågan i graven? Absolut inte. För att Allah subhanahu wa ta'ala, han bara stabiliserar dem som är troende. Om man frågar dem, vem är det som försörjer er? Som sagt, det är Allah subhanahu wa ta'ala kommer de att säga. Jazakallahu khair, barakallahu fik. Så de kommer att säga, det är Allah subhanahu wa ta'ala. Munafiqin subhanallah. De vittnade om Allah subhanahu wa ta'ala. De vittnade om Allah subhanahu wa ta'ala. Kuffar i Mekka. När man frågar dem, varför tillber ni statyer? En staty, varför tillber ni det? قال ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا. Vi bara tillber dem för att de ska ta oss steget närmare till Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Vi behöver absolut ingen förmedlare mellan oss och Allah subhanahu wa ta'ala. Vägen är öppen. Det är fritt till Allah subhanahu wa ta'ala. Så att även munafiqin kunde säga under den tiden, så man rabbuka i detta fall. Vem är din herre? Med andra ord, vem dyrkar du? Vem dyrkar du i denna värld? Vem dyrkar du i denna dunja? Vem dyrkar du? Är det dina egna luster? Är det din fru? Är det dina pengar? Eller är det Allah subhanahu wa ta'ala? Vad är det som får dig att göra saker och ting? Vad är det som hindrar dig från att göra andra handlingar? Är det på grund av dina pengar eller din status? Eller är det på grund av fruktan till Allah subhanahu wa ta'ala? Det är den som är frågan. Vem är det du dyrkar? Subhanallah. Och om man sätter någon annan partner vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala, ingenting kommer att godkännas från en. Absolut inget annat. I kapitel 4 i Koranen, i An-Nisa, vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sannoliken så ger Allah subhanahu wa ta'ala inte förlåtelse för någon som sätter någon partner vid hans sida. Någon partner vid hans sida, subhanallah. De som offrar för någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala accepteras inte. De som spenderar sina pengar för någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte. De som går till en magiker, en trollkar, en magiker och frågar honom, de accepteras inte från dem heller. Vem är det som Allah subhanahu wa ta'ala accepterar från? Det är de som enbart dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Det är de som vänder sig enbart till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är de som endast fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Det är de som förlitar sig endast på Allah subhanahu wa ta'ala. Någon annan kommer inte att stabiliseras
med de här frågorna som Allah subhanahu wa ta'ala skickar ängeln att fråga oss. Att fråga oss, vad är, vem är det ni dyrkar utom Allah subhanahu wa ta'ala? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det kommer 10 män till honom för att samtala eller avtala islam med honom. Han avtalade med 9 stycken och han lämnade den 10:e. En av dem lämnade han sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. De sa, åh Allah sändebud, du har utelämnat en. Den personen har du inte skakat hand med om islam. Så sa han, det stämmer. Jag har lämnat honom för att han har hängt på sig en amulett. Han har hängt på sig en amulett. Och en amulett är någonting man tror att den kan ta bort skada från en. En amulett som det kallas för tamima på arabiska. Någonting man hänger. Det kan vara vad som helst som man tror i hjärnan att det skyddar mig hos Allah subhanahu wa ta'ala. Då har man sett någon annan partner. Och ulema säger, om man tror på att det är den som skyddar dig, då har man begått kuffer. Och om man tror att den är en ursak, då är det en mindre kuffer. Så att det här är väldigt stort egentligen. Hur vi går i vårt liv. Vem vi dyrkar. Om vi går till en spåman. En spåman. Eller i våra länder, subhanallah. Kvinnor sitter där och berättar för andra. Ja, och de, speciellt när de sitter och dricker kaffe. Och så tittar de i kaffekoppen. Okej, du kommer få en man. Han kommer vara så här. Han kommer vara så här. Du kommer få uppleva detta. Du kommer få så många barn. Subhanallah al-Ali al-Azim. Vem är det som känner till al-ghaib? Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Det är ingen annan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Så allt detta, det blir en otro handling vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Och detta gör att Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte från oss. Inna Allah la yarda min al-amali illa ma kana li wajhi khalisa. Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte någon handling utom det som är gjort enbart för honom subhanahu wa ta'ala. Och det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger efter en morgon. Efter att han har bett fajrbönen i Al-Hudaybiyya. Vad är det han säger? Han säger, vet ni vad Allah subhanahu wa ta'ala säger? Så säger de, Allah och hans sändebud vet bäst. Vad är det han säger? Allah subhanahu wa ta'ala säger, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Denna hadith från både Bukhari och Muslim. En eller bland mina tjänare, det har varit folk som tror på mig som Herre, som Allah, och andra som förnekar mig. De som säger att det har regnat på grund av den och den planeten, den och den skapelsen, han har begått en otrohandling mot mig. Och de som säger, vi har blivit regnade på grund av Allah och från Allah subhanahu wa ta'ala, de tror enbart på mig. Enkla saker. Men vad är det vi kan säga ibland? Ja, det regnade på grund av Sverige. De hade skickat upp en raket för att den raketen skulle ändra på systemet. Det är enbart Allah subhanahu wa ta'ala, mina syskon. När man vill göra detta så vet man om att det här är saker och ting som jag måste verkligen stå på vakt. Att inte säga saker och ting som strider emot min religion. Varför jag kommer ner till graven? Wallahi, i graven, varken min far, min mor, mina bröder, mina kompisar, mina vänner, mina pengar, mina egodelar, min status, mitt land, min chef. Ingen kommer vara till nytta för mig, utom mina handlingar. Om de är goda, om de stämmer överens med nästa punkt som vi kommer gå igenom, då kommer de att accepteras. Om de inte stämmer överens med nästa punkt som vi kommer gå igenom, Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte att acceptera detta från oss. Så det är tunga saker, mina bröder, som är egentligen enkla. Vem som helst kan säga Allah är min Herre. Men det gäller att säga det där nere. Visst, vi kämpar i detta liv. Vi ber 5 gånger om dagen. Vi vänder oss till Allah för att besvara den frågan när änglarna kommer till oss. Nästa fråga, för att inte missa tiden. Nästa fråga som änglarna säger. Vad är de säger? Vem är din profet? Nästa fråga är väldigt enkel också. Man kan säga min profet är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Men så enkelt är det inte där nere. Wallahi, så enkelt är det absolut inte det nära. Vem är det som verkligen har älskat profeten? Vem är det som verkligen har följt profeten? Vem är det som verkligen har lytt profeten? Vem är det som verkligen har gjort så som profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt? Vem är det som verkligen som har följt efter profeten i lagstiftningen? Vem är det som verkligen accepterade profetens ord som lagstiftningen? Vem är det som vände sig till Allah och därefter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Det är den person som stabiliseras. Vad vet vi om profeten? Vad vet vi om honom sallallahu alaihi wasallam?
Vi har inte lärt oss så mycket om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vi säger att vi befinner oss i Sverige. Och achi, här är stor fitna i Sverige. Achi, det är saker och ting som händer. Vet ni om att när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tillsammans med sina följeslagare i Mekka, han kallade till la ilaha illallah, Muhammad rasulullah, till tawhid. Vad är det som hände i Mekka? Folk gick runt om Kaaba nakna. Män och kvinnor. Finns det värre prövning än detta? Folk dyrkade 365 statyer runt om Kaaba. Medan profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kallade till la ilaha illallah. Ska vi säga att vi befinner oss i prövning? Vad är det för prövning? Bilal ibn Rabah. En person som trodde på Allah subhanahu wa ta'ala. Vad hände med honom? Ammar ibn Yasir. Hans mamma och hans far. Vad är det som hände med dem? Vad är det för prövningar vi befinner oss igenom? Det är väldigt enkla. Men vi försöker göra saker och ting svårare, mina dyrbara bröder. Vi försöker bara tycka synd om oss själva. Vi älskar att vara offermentalitet. Älskar vi. Vi älskar att vara offer. Vi vill hela tiden klaga. Vi har det jobbigt. Vi har det inte det bra. Vi kan inte. Men sanningen är något helt annat. Profeten Muhammad s.a.w. som offrade sin tid, som offrade sin hälsa, som offrade sin ägodel, som offrade allt i livet under 23 års tid. Han kunde inte sova om nätterna. Han kallade till Allah subhanahu wa ta'ala. Vad vet jag om honom? Vad vet jag verkligen om honom? Älskar jag honom mer än allt annat? När någon tidning eller något tv skriver om honom sallallahu alaihi wasallam, vad är det som händer? Jag blir arg. Ambassaderna måste vi bränna. Vi måste gå ut i demonstrationer. Men brorsan, brorsan, ta det lugnt. Innan du ska gå ut i demonstration, under 10 års tid av din tid, som du har gått till ditt jobb och kommit hem och lagt dig och gått till ditt jobb dagen efter och gått och lagt dig, har du lärt dina barn någonting om profeten? Vet dina barn någonting om profeten? Har du läst någonting om profeten? Har du läst hans biografi? Vet du vem är det som har ammat honom? Ja, det är Halima. Jag snackar inte om den sista. Den första kvinnan som ammade honom. Vet du vad hon hette? Vet du vad hans slav innan han blev profet hette? Vet du vad han gjorde i Mekka innan han blev profet? Absolut inte mycket. Jag vet om att han är Allahs sändebud. Khalas, det är färdigt. Jag älskar honom. Wallahi, det är inte det som är kärleken. Kärleken till profeten Muhammad s.a.w. som får oss att stabiliseras i graven. I graven. Om jag ska säga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det är nära, då ska jag ha följt Muhammad i denna dunja. Då ska jag ha följt honom sallallahu alaihi wasallam i denna dunja. Inte bara i uttalande, men i handling. Det är i handling. Wallahi, om en av oss. Wallahi, om en av oss säger till sin fru, jag älskar dig. Och så samtidigt, man behandlar inte henne väl, vad är det hon säger? Du ljuger. Du säger att du älskar mig, men du älskar inte mig. Om du hade älskat mig, hade du behandlat mig så och så och så istället. Subhanallah al-Ali al-Azim. Om våra fruar kan säga detta om oss, vad skulle profeten Muhammad s.a.w. säga? Att vi älskar honom, men vi lyder inte honom. Vi älskar honom, vi följer inte honom. Vi älskar honom, vi implementerar inte hans sunna. Vi älskar honom, vi gör inte så som han säger. Vi älskar honom, men vi försöker undvika. Vi älskar honom, och någon säger till oss, achi, gör detta. Achi, du vet, det är bara en sunna. Vad är sunna? Profetens ord är inte sunna. Profetens ord är order från Allah. Vem är det som har meddelat honom att tala detta? Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Då är hans ord lagstiftning från Allah subhanahu wa ta'ala. Qul bala wa rabbika la yu'minun. Säg nej, vid din herre. De är inte troende. Föran de låter dig lagstifta i deras tvister. Om inte profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagstiftar i våra problem. När jag och min bror har ett problem, då går vi tillbaka till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal, du är trött. Nej, wallahi, jag är inte trött. Han är död. Hans sunna lever kvar fram till domedagen. Om jag verkligen vill låta honom döma bland mina tvister, då går jag tillbaka till hans sunna och ser, vad dömde profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i denna tvist? Vad gjorde han i det här problemet? Vad gjorde han i det här problemet? Hur löste han det? Och så följer jag detta. Och inte bara följa detta. Acceptera detta. Acceptera detta. Qul bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Thumma la yajidu fi anfusihim harajun mimma qadayt wa yusallimu taslima. Tre egenskaper. Du ska låta honom döma bland dina problem. Mellan dig och din fru. Mellan dig och din kompis. Mellan två stycken affärsmän. Gå tillbaka till profetens sunna. Se hur han vill. Hur han löste det här problemet. Gå tillbaka där. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت.
De ska inte finna någon tvist i sig själva vad du har dömt. Det är inte så att jag går tillbaka till sunna och enligt sunna så ska min kompis ha rätt. Eller min bror islam, han ska ha rätt och jag ska ha fel. Jag tycker inte om det, men jag får acceptera det. Det ska inte finnas någonting i hjärtat överhuvudtaget. Och det tredje är وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا och ger upp det helt och hållet. Subhanallah. Då är man troende. Man är inte troende om man inte älskar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. För att om man älskar Allah, enligt kapitel 3 i Koranen, vad gör man? Man älskar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man lyder honom. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبُكُمْ. Säg! Om ni älskar Allah subhanahu wa ta'ala, så följ mig Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Följ honom! Så kommer Allah att älska er. Och vad är mer? Ge er förlåtelse för era synder. Allahu akbar. Lägg märke till vad Allah säger i kapitel 3, vers 31. Ali Imran 31. Allah kommer att älska er. Det är nummer ett. Och vad är nästa? Han kommer att ge er förlåtelse för era synder. Detta är om man älskar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så vill du verkligen besvara den frågan. Att du älskar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Att du lyder profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så ska du verkligen implementera det i ditt liv redan idag. Följa den. Läsa om honom. Lära dig om hans slag. Lära dig om hans liv. Lära dig om hans biografi. Lära dig om hans följeslagare. Lära dig om det som han har talat om. Han har inte uttalat någonting från sig själv. Enligt An-Najm. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Kapitel An-Najm. Stjärnan. Allah subhanahu wa ta'ala säger وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذِي مِرَّةٍ فَاسْتَوَى. Allah subhanahu wa ta'ala säger han uttalar inte från sig själv, från sitt eget inre, det han är lär. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Det är en uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala. Vem är det som har lärt honom? شَدِيدُ الْقُوَى Jibril alayhi salam. Det är han som har lärt honom. Det är han som har lärt honom. Han uttalar ingenting för sig själv. Hans ord är uppenbarelse. Hans sunna är uppenbarelse. Inni utitu al-kitaba wa mislahu ma'a. Säger han sallallahu alaihi wasallam. Eller säger muslim. Jag har fått Koranen. Och en likadan menande. Hans sunna sallallahu alaihi wasallam. Det är det som är tanken mina dyrbara syskon. Allah subhanahu wa ta'ala säger. Inna nahnu nazzalna dhikra. Wa inna lahu lahafizun. Vi uppenbarade Koranen. Och vi kommer att ta vara på den. Koranen ensam kommer inte vi klara av oss utan profetens sunna. Så vad är det som händer med Koranen och profetens sunna? Då har vi den raka vägen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger till oss och meddelar oss: "Taraktu fikum shay'ain, lan tadillu ma ba'di ma intamassaktum bihima, kitabullahi wa sunnati." Kitabullahi wa sunnati. Jag har lämnat två ting bland er. Ni kommer aldrig att gå vilse så länge. Så länge som ni håller fast vid dem. Allahu akbar. Jag har lämnat två saker bland er. Ni kommer aldrig att gå vilse. Så länge som ni håller fast vid dem. Vilka är de? Våra pengar? Nej, wallahi, det är inte våra pengar. Vår status? Det är det absolut inte det heller. Kitabullah, Allahs bok. Koranen. När läste vi Koranen sist? När vände vi oss till Koranen? Hur många sidor läser du om dagen från Koranen? Vad har Koranen av tid, av din tid så att säga? Har den en kvart? Har den 20 minuter? Wallahi, om den har en kvart dagligen. Wallahi, det är tillräckligt. Om den har en kvart om dagen. Wallahi, det är tillräckligt. Men låt det vara kontinuerligt, ständigt. Kommer hela tiden. Låt det inte stanna överhuvudtaget. Det är det mina dyrbara syskon. Och det är andra frågan. Första frågan var, vem är din herre? Vem dyrkar du? Vem lyder du? Vem följer du? Vem implementerar du efter? Är det dina egna luster? Eller dina egna pengar som styr dig? Är det status i familjen som styr dig? Eller är det Allah subhanahu wa ta'ala? Nästa fråga i graven. Vad är det? Vem är din profet? Älskar du verkligen honom? Så som Umar gjorde radiyallahu anhu och arda. Vad gjorde han? Han hörde profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eller säger muslim. Han hörde profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säga. Att man inte troende för man älskar mig. Mer än sig själv. Vad sa Umar till profeten? Wallahi, jag älskar dig, men inte mer än mig själv. Han säger, det är inte så, Umar. Alltså, man blir inte troende, det är inte så. Khalas. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lämnade honom. Umar tänkte, om inte jag älskar profeten så kommer inte jag till paradiset. Han är min genväg till paradiset. Subhanallah al-Ali al-Azim. Vad är det som händer? Då börjar Umar älska profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Det började Umar älska profeten Muhammad s.a.w. Som ulema säger, kärleken till profeten Muhammad s.a.w. är den enda kärlek i hela världen som vi får nytta av och inte han som får nytta av. Den dagen jag älskar profeten, den dagen jag älskar profeten, det är jag själv som får nytta av det. Jag blir lever lyckligt i detta liv. Jag klarar mig i graven. Och på det nästkommande liv kommer jag möta profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vet du om du följer profeten och älskar profeten att profeten har saknat dig? Vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den dagen han sa till sina följeslagare? Jag har saknat mina bröder. Subhanallah, jag har saknat mina bröder. Du är en av dem, brorsa. Wallahi, du är en av dem. Om du lyder honom och följer honom. Jag har saknat mina bröder. Följeslagarna sa, är inte vi dina bröder? Allah sänder bud. Han sa, ni är mina följeslagare. Entom ashabi. Entom ashabi. Ni är mina följeslagare. Men mina bröder, det är de som kommer efter mig. Som aldrig har sett mig. Som har trott på mig. En av dem skulle offra sitt liv för att kunna se mig. Subhanallah. Profeten Muhammad s.a.w. han saknade dig. Med andra ord, han vill att du ska göra bra för att kunna möta honom. Dricka på hans hand s.a.w. يرى دعاء الله سبحانه وتعالى افتر أذان اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة دن هذا دعاء دياده سن شاء الله دو تلهر هانس شفاعة بو دوم داغن دو فرع اتوب هانس شفاعة بو دوم داغن دن دان هيا دعاء فالله سبحانه وتعالى اندر العرش سو انجر دو ادن جروبنا مسلمنا فتو älskar och följer profeten Muhammad s.a.w. Tredje fråga mina dyrbara syskon som var och en måste besvara. Var och en är vad är det för religion du har? Med dinok. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 2 i Koranen. Vad är det? وَمِنَ النَّاسِ مَا يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. De säger att vi är troende. De säger att vi är muslimer. Men egentligen är de inte muslimer. Hur många muslimer i dagens läge säger att de är muslimer, men de följer absolut noll av islam. Det är många. Hycklarna säger till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att vi tror på dig. Vi tror på islam. Men vad är det Allah subhanahu wa ta'ala avslöjar dem och säger? Wa innal munafiqina lakadhibun. Hycklarna, de ljuger. De talar inte sanning till Allah subhanahu wa ta'ala. De meddelar inte sanningen till Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala säger också i Koranen: قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَاءَ. Lägg märke till vad de säger. Ibrahim och de som var med honom, vad är de sa till sitt folk? إِنَّا بُرَاءَ. Vi är fria från allting som ni dyrkar utom Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Vad är det någon kan säga? Min far kanske han dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala på sitt eget sätt. Som inte Allah har sagt. Som inte profeten har sagt. Som inte någon lärd har nämnt. Hans far tycker att man ska dyrka Allah på det här sättet. Så han gör det. Nej, jag ska följa det så som Allah subhanahu wa ta'ala. Annars är det inte islam så som vi tillber Allah subhanahu wa ta'ala. Vår islam som vi säger, det ska vara på det här sättet. قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Det är denna islam. Säg mitt liv, mitt andakt. Mitt liv, mitt andakt, mitt offer så att säga. Och det nästkommande är enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. Jag lever för Allah subhanahu wa ta'ala skull. På vägen där. Jag kan gifta mig. Jag kan skaffa mig barn. Jag kan vara lycklig i livet. Det är klart. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Glöm inte din andel från denna dunja. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Glöm inte din andel från denna dunja. Allah subhanahu wa ta'ala säger inte till dig. Glöm inte din andel från den nästkommande. Från denna dunja glöm inte din andel. Med andra ord, kalas, njut lite grann. Ägna någon dag till njutning. Ägna en halvtimme om dagen till njutning. Resten till dyrkande till Allah subhanahu wa ta'ala. Az-Zariyat 56. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Az-Zariyat 56. Kom ihåg detta. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Jag har inte skapat människorna och jinn för någon annan anledning än att de ska dyrka med sig Allah subhanahu wa ta'ala. Så det är islam, mina dyrbara syskon. Det dyrbaraste gåvan som vi har. Det är islam. Den sanna religionen hos Allah, det är islam. Det är islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Det sanna religionen hos Allah, det är islam. Det
Det är inget annat. Ja, ayyuha alladhina amanu udkhulu bis-silm kaffa. Och troende, tillträd islam i helhet. I helhet. Inte bara när du ska gifta dig, du är muslim och du går till moskén. Inte bara när du får en son, du är muslim och du går till moskén för att han ska skäras om. Du ska vara muslim 24/7. Du ska vara muslim på jobbet, muslim på arbetsplats, muslim på gatan, muslim hemma, muslim oavsett var du befinner dig. Och mest muslim ska du vara när du är alldeles ensam. När du är alldeles ensam. När ingen annan ser dig. När ingen annan hör dig. Där ska du vara extra muslim. Där ska du vara extra muslim, subhanallah. Och det är ihsan. Och det är högre grad än iman. Det är högre grad än iman. För att iman, alla säger att vi är troende. Alla tror in i hjärtat. Men ihsan, att kunna verkligen övervaka Allah subhanahu wa ta'ala. Precis så som han övervakar oss. Hela tiden är jag ensam, jag vet om att han ser mig. Hela tiden är jag ensam, jag vet om att han hör mig. Hela tiden är jag ensam, jag vet om att han kommer ställa mig till svars. Det är denna islam vi är ute efter. Det är denna islam som sahaba lyckades. Det är denna islam som våra farfäder gick vidare. Det är denna islam som Umar ibn al-Khattab offrade sitt liv. Abu Bakr offrade allt. Uthman offrade allt. Ali ibn Abi Talib, han offrade allt. För vad? För la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mina dyrbara syskon, om jag lyder Allah subhanahu wa ta'ala och jag gör så som Allah subhanahu wa ta'ala vill, då kommer änglarna att vara nöjda inshallah. Och då öppnar de ett tittihål i, eller ett fönster i paradiset. För helvetet, du ser, om man har besvarat rätt, lägg märke vad jag säger, då öppnas det ett fönster in i graven. Och änglarna säger, titta, där hade du hamnat. Där hade du hamnat om inte du hade lytt Allah subhanahu wa ta'ala. Men bara för att du är troende, för att du är praktiserande, Allah subhanahu wa ta'ala bytte ut dig, den här platsen i helvetet, med den platsen i paradiset. Och så dag in och dag ut, morgon och kväll, man ser sin plats i paradiset. Och vad är det man säger? Rabbi aqimis sa'a. O Allah, låt dem i dagen inträffa. O Allah, låt dem i dagen inträffa. Och om man inte hade varit troende, praktiserande, så öppnas det ett fönster till paradiset. Så säger änglarna, kolla, där hade du hamnat om du hade varit rättfärdig. För att du inte var rättfärdig, så Allah subhanahu wa ta'ala bytte ut dig med den platsen i helvetet. Och vad är det man säger? Rabbi la tuqimis sa'a. O Allah, låt inte domedagen inträffa. O Allah, låt inte domedagen inträffa. Mina dyrbara bröder, mina respekterade bröder, mina respekterade farbröder, det här är de tre frågorna som vi kommer att ställas till svars i graven. Är du redo att besvara dem? Har du verkligen, om du går och sätter dig med dig själv, kommer du att kunna besvara de frågorna rätt? Älskar du Allah så som du bör? Följer du profeten så som du bör? Följer du islam så som du bör? Det är en fråga som jag lämnar till er. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp oss för att vara bättre och godare muslimer.